Hej Tamman, jag är och jag är 15 år gammal och går i Bromma pojkarna F17. Jag har två storebröder och en mamma och pappa. Utöver fotbollen så gillar jag att träna boxning och i fritiden så tränar jag fotboll och umgås väldigt mycket med familjen. Jag började fotboll genom att jag och pappa och brorsan tränade hela tiden och fotboll har alltid varit ett stort intresse för mig så jag ville ta det seriöst och då började jag i HSK F061 och sedan bytte jag till BP F061 Akademi och nu går jag i F17 Brommapojkarna och spelar som vänsterytter. Försäsongen är snart igång och jag är väldigt taggad på det som kommer hända. Jag kommer förbereda mig genom att peppa mig själv och träna väldigt mycket. Och mina målsättningar är att aldrig ge upp.